Uh, nej, det var inte nervöst. Jag hade pratat noga med Niklas Larsson innan och uh, vi refererade till olika filmer, till regissörer. Och vi pratade mycket om den visionen som han hade med just den här berättelsen. Så jag kände snabbt uh, ett förtroende för honom. Och vi är båda filmnördar så vi kunde snabbt uh, hitta en massa gemensamma favoriter. Och så så att, nej, det var inte nervöst. Jag kände mig trygg med honom. Att se den i Toronto första gången är äh, mycket overkligt, djupt overkligt, minst lika overkligt som själva berättelsen. Och jag var väldigt glad i filmen, både första, andra och tredje gången också. Nu blir det fjärde gången här ikväll men jag är jättenöjd. Och det är ju ganska ovanligt att författare blir det, de brukar alltid gnälla på filmatiseringen. Det var kanske framförallt Ewan McGregors och Ellen Burstyns samspel som var så dynamiskt och också farligt ju. Det är ju en farsartad film på sätt och vis, men den är också hotfull och obehaglig, gåtfull. Jag tyckte det fanns några väldigt starka scener just mellan de två och det förvånar förvånande att det fungerar så fantastiskt bra. Ja, man beter sig ungefär som de gör i boken och filmen också för den delen. Man försöker utesluta massa anledningar till... man de, de kanske mår dåligt. Eller I det här det är ju en sommarberättelse, så som har man fått värmeslag. Men, men därefter får man börja lirka på ett annat sätt. De försöker ju köpa soffan om det är möjligen i den som är lockelsen. Här, men det visar sig inte riktigt heller vara det. Nej, jag skulle försöka utesluta allt möjligt tänkbart. Men det kanske inte skulle räcka det heller. Det är en originell och ovanlig blandning av både en slags absurdistisk komedi men också en, en, ett mörkt familjedrama därunder med syskonrivalitet och en gåtfull mamma som är lite för uppriktig. Mm.